att det är platta först. Kör ut på plattan nu, det vet jag. Vi kör ju motorcykler. Ja, men platta har ju inte med motorcykler att göra. Vi fick okryddad mat igår, så det gick ju bra. Se sig inte han har att det är för mycket luft, Stefan, för då blir han för hög. För lite luft, så han för mycket luft, då blir han ju för hög. Ja, för det blir ju jula rundare. För lite luft då? Ja, för lite luft, då blir han för låg. Då för det rusta gjorde river som fan här en gång i tiden, så däckar sköt. Då var han ju för låg när däckar sköt. Alltså måste det vara rätt tryck. Där filmer han nu. Nej, det är inte rätt. Film Stefan, jag kollar. Det är två lektor då. Ska vi åka?